innan vi går vidare med centralen, en påminnelse om ettans polisserie Navarro. En betydligt mer hårdkokt variant på deckargenren. I en brutalare och normalt sett mer våldsbenägen värld än polischef Jörgensons Strömstad. Navarro har Paris som arbetsfält. Ikväll 21.45 i ettan tar han sig an mordet på en langare. Och nu alltså dags för Pernilla Månsson med gäster och korrespondenter i centralen. Camilla Henemark, hon eldar massorna på första maj. Alexandra Pascalido, programledaren som inte låter sig skrämmas. Trots de sura recensenterna, Nordman är folkets favoriter. Direkt från Malmö, här är centralen med vår bästa bimbo, Pernilla Månsson. Vackert som en norsk lusekofta. Belcanto kommer också hit. De kommer från Tromsö i Norge. Ja, Madonna ska ju bli mamma, har vi läst i tidningarna den här veckan, eller hur? Ja. Läskunnig publik, jättebra. Nu är det också så att precis som om hon skulle lida av dålig fantasi och så, så har People Magazine nu gått ut och efterlyser namnförslag via internet. Tänk er, alltså den här bebisen kan få ett svenskt namn. Det har vi har varit där och lämnat ett bidrag, så... Om bebisen nu får heta Centralen, då vet ni vem ni ska tacka. Hörrni! Apropå småbarn, vi måste också ge en stor applåd till husbandet! En man som oförtrutet rapporterar om de stora och de små sakerna i det här programmet. Oftast faktiskt om de riktigt stora sakerna. Ikväll så kommer han lansera de senaste teorierna i Palmemordet, Fredrik Lindström. Christer Pettersson är än en gång aktuell i Palmeutredningen sen det framkommit nya tänkbara motiv till dådet. En teori går ut på att det egentligen var en knarklangare vid namn Sigge som Christer Pettersson var ute efter att döda, men att han helt enkelt på fyllan tog fel på person eftersom denna Sigge var ganska lik Olof Palme. Å andra sidan så hävdar knarklangaren själv att det var han som gav Christer Pettersson mordvapnet bara några dagar före mordet, en Magnum revolver. Det här ger oss två möjligheter. Christer Pettersson kan ha fått vapnet av Sigge för att knäppa Palme. Att han skulle ha fått vapnet av Palme för att knäppa Sigge anses mindre troligt. Om det var Sigge han var ute efter att döda och helt enkelt tog fel på person, ja, då är motivet glasklart. Sigge hade nämligen sålt dåligt brus till Christer Pettersson. Om det däremot var Palme som han ville döda, ja, då är motivet mer dunkelt. Det finns nämligen inga säkra uppgifter som tyder på att Palme vid den här tiden dealade fulschack i trakterna av CIA-ägen. Han bör ha varit fullt upptagen med sitt arbete som statsminister. Spaningsledaren Hans Ölvebro, som nyligen figurerat i pressen efter misstankar om att han använt sin tjänstebil även i privata ärenden, han säger att de mest graverande uppgifterna går ut på att Christer Pettersson tre gånger ska ha besökt kondoliansen för Olof Palme och där skrivit en dikt med inledningsorden att mötas och skiljas är livets gång. Det här gör honom extra misstänkt i utredningen, säger Ölvebro, som också antyder att före länspolismästaren Hans Holmer kan bli aktuell för en förundersökning sedan det framkommit att han skrivit fyra romaner på senare år. Det så kallade tjänstebilsspåret, som går ut på att Christer Pettersson för en medintern under en fängelseperiod ska ha erkänt att han skrivit en dikt om Hans Ölvebros tjänstebil. Ja, det avfärdar man helt ifrån polisens sida. Denna ska ha börjat med de inledande raderna, att mötas och skiljas och busköra en 740. Ja, det är livets gång. Men från polisens sida så säger man att det här är helt felaktigt. Christer Pettersson har förmodligen tagit fel på bil och det är en annan 740 som åsyftas. Det här är Fredrik Lindström för centralen i Rotebro strax utanför Stockholm. Mm.
Nästa onsdag, nu på onsdag, så är det 1 maj. Då kommer det vara en massa tal runt om i Sverige som handlar om solidaritet, om rättvisor och om orättvisor. Talet i Borgholm, det hålls i år av en debutant i de här sammanhangen. Välkommen sossekvinnan Camilla Henemark. Ja. Hoppas du kände igen låten. Nej, det gjorde jag inte. Jag var så nervös, jag hörde inte. Internationalen. Är du sosse? Alltså, jag kan inte den. Den ska du. Det trodde jag var inträdeskrav. Nej, jag hoppas att det inte är det. Jag hoppas att det är viktigare saker som... När blev du sosse? Jag vet, jag har alltid varit socialdemokrat. Eller när jag började intressera mig för politik när jag var sådär 16, 17, 18 någon gång. Kom jag på att jag stod nog närmast där. Är du uppvuxen i sossehem? Nej, inte riktigt. Sossehem kan man inte säga. Jag vet inte. Ja, min mamma är inte så politiskt intresserad, tror jag. Men det är klart, jag är från underklassen eller medelklass. Eller vet du, arbetarklass fast inte arbetarklass. Kan man säga så? Nej, jag vet inte vad du menar då. Nej, men min mamma är inte arbetare. Hon har ju eget företag. Så jag kan inte säga att hon är arbetare, men... underklass kan man väl säga. Sossarna behövde i alla fall en kändis på 1 maj. Och då ringde de till dig och du sa yes, jag ställer upp. Nej, så enkelt var det inte. De behövde väl mer folk helt enkelt. Och då tänkte de att vi kanske kan ta en känd person. De hade väldigt dåligt med folk nämligen förra året här på Borgholm. Men jag tycker det verkar tvärsom. Jag tycker det verkar som alla är sossar nu. Tycker du? Ja. Ja, det vore ju fantastiskt om det var så. Ja, förstår jag. Jag tycker nog inte Moderaterna. Du, har du skrivit ditt tal? Jag håller på fortfarande med. Jag är nästan klar. Jag ska sammanställa det lite grann. Och ta tid och se hur långt det blir. För jag tror att det är väldigt långt just nu. Ja, okej. Okay. Får du korta av det lite. Dessa saker måste man väl ha med i ett sånt här tal? Är det inte så? Nej, jag har inte fått några order om att jag måste ha med något särskilt. Det är klart att i år så är temat främlingsfientlighet mot rasism. Så att det är väl en sak som är... de gärna vill att man ska ha med, och det har jag gärna ändå, för jag tycker det är en viktig fråga. Vad tänker du börja med? Tänker du börja med att säga kamrater eller partivänner eller heja inte Camilla? Jag kan vara ganska traditionell och säga kära mötesdeltagare och så, det gör jag nog. Okej. Okay. Vi har alltså, du tycker de är fint i husbandet, ja. De tycker att du ska säga så. Du, vi har klippt ihop lite inspiration åt dig, så att du ska få se hur ett riktigt tal... vad det ska innehålla, det kommer det här. Det kan jag behöva. Ärade mötesdeltagare. Jag lovar er. Solidaritet. Din insats, ditt ställningstagande. Därför hjälper det inte med ett gökurs regelbundenhet och plikttrohet. Har Moderaterna stått upp och hohoat om näringspolitiken och de statliga företagen. Ja, och så får man mycket applåder. Vad ska du tillföra? Vad jag ska tillföra, jag vet inte. Nej, jag tänker prata om sånt som är viktigt. Och jag tror inte jag tillför någonting särskilt nytt egentligen. Jag hoppas egentligen att jag ska kunna... dra dit lite yngre människor, för det har varit väldigt mycket äldre bara som har intresserat sig. Och framförallt så hoppas jag kunna tillföra att unga människor intresserar sig för politik idag. Mm. För det är faktiskt viktigt, och jag känner många har tappat hoppet om framtiden och så. För ska man kunna vara med och påverka framtiden så måste man ju intressera sig för politik. Mm. Ska du slänga skit på borgarna och Moderaterna? Nej, nu sitter ju inte de i makten, så det är väl mer viktigt att prata om vad Socialdemokraterna ska göra för att vinna nästa val. Ja, för att hålla då kommer vi, kom vi dit. Då skulle jag, vad ska Socialdemokraterna göra för att vinna nästa val? Nej, men det är väl, just nu så är det så att vi har väldigt dålig ekonomi och det är mycket nedrustning, sociala nedrustningar som är viktigt att se över. Att, jag ser att det är väldigt allvarligt att man tänker på effekterna långsiktigt. Så att det... Ja. Så hur ska de göra för att vinna valet? Ja, nej, det vet jag inte. Jag vet inte. Kalla in flera kändisar. Nej, jag vet. Fler kändisar. Vilka problem tycker du att sossarna brottas med då? Ja, många problem. Det gör väl alla partier egentligen. Mm. Jag vet inte. Det har ju pratats mycket om förnyare och traditionalister. Så, men jag tycker det är lite ointressant. För jag tycker att förnyelse är något som ständigt ska ske.
Så traditionalist, det kan man ju vara i grundens ideal. Mm. Där finns det ju en tradition som jag tycker man ska ta vara på. Gillar du Göran Persson? Ja, det gör jag faktiskt. Varför gillar du Göran Persson? För att han är socialdemokrat. Alltså, gillar du Mona Sahlin också? Ja, det gör jag faktiskt. Det gör jag. Wow, säger de i publiken. Du, det är tydligen väldigt kontroversiellt det här med att du majtalar. Ja, jag har förstått att det är det. Jag trodde inte alls det skulle bli sån här uppmärksamhet över det alls. Det har blivit väldigt mycket uppmärksamhet och du har fått hotbrev. Ja, rasistiskt hotbrev har jag fått. Ja. Vad står det i dem? Ja, det törs jag inte säga nästan. Jo, säg. Nej, men det är väldigt grovt och fånigt. Så att det är nästan som man inte vill upprepa. Okej. Okay. Men det är väl mycket att de tycker väl inte att man ska med invandrarbakgrund ge sig på det som är så traditionellt svenskt som just första majtal. Det tycker jag är konstigt faktiskt. Jag ser ju ändå sådär främlingsfientligheten bland vanligt folk, man säger, ute i stugorna. Det är väl ofta rädsla och okunnighet och att man inte inser att Sverige faktiskt ser ut så här idag. Mm. Att vi är ett mångkulturellt land. Men alltså, jag förstår inte de som skickar hotbrev till dig, men det är ju kontroversiellt att du ställer dig upp. För är det trovärdigt? Du är modell och du är La Camilla sångerska i Army of Lovers bland annat och gör egen solokarriär dessutom. Jag tycker det är fördomsfullt att döma folk efter ytan. Där fick jag en knäpp på näsan. Håller du inte med om det alls då? Eller, nej, jag är ju som vem som helst en medborgare i Sverige. Och jag tycker att första maj är viktigt att medborgarna ställer sig upp och säger vad de tycker. Och det kan väl även jag, även om jag är fotomodell eller har ett ytligt, till ytan sätt och ytligt yrke i övrigt. Sen jag tycker inte det är konstigt alls. Men vi får ju se. Jag tycker man ska ju inte döma någon för jag har hållit det här talet. Sen kan man ju utvärdera det. Mm. Jag kan inte förstå kritiken innan. Är du nervös? Jag är oerhört nervös, är jag. Är du? Ja, jag har väldigt högt ställa krav på mig själv, från mig själv och även från andra. Så att det är klart att jag är nervös. Okej. Okay. Jag läste någonstans att du är oerhört skrockfull. Du tar aldrig på dig exakt samma kombination av kläder två gånger. Ja, det är sant. Vad ska du ha på dig då på första maj? Ja, det vet jag inte. Det är ett stort bekymmer. Är det? Det största? Nej, jag har inte ens funderat på faktiskt. Nej, jag tror inte det är så viktigt. Någon sa att man skulle ha sliten kavaj. Att det var någon sliten tradition. Kavaj. Ja. Lycka till. Inte. Hoppas du har en sliten kavaj. Sitt kvar, Camilla. Tack så mycket. Idag så vet ju varenda 10-åring vem Nordman är. På 3 år så har spelmannen Mats Wester och rocksångaren Håkan Hemlin, de har med sin medeltidspop spelat sig rakt in i den svenska popeliten. Trots ett visst motstånd får man väl säga från både viktigpettrar och snobbiga recensenter. Så, i specialutgåva här i Centralen ikväll, Nordman. Att det vore för alltid det jag har.
var tre. De vise männen var tre. Alla goda ting är tre. Här är centralkommittén. Ja. Oj. Jag får, vad fint av ni har fått, ja, ni har fått ett extra bord idag. Ja. Jag tror att vi ska börja med en liten checkpresentation. Vi har Peter Settman, TV-man. Ja. Ja. Det kan man säga att du. Ja. Ja. Ja, sen har vi Kristina Claesson, TV-kvinna. Ja. Dramatiker. Ja. Ja. Och sen kan man säga Elisabeth Ponsi, TV-kvinna och rocksångerska och yes. Gitarrist. Mm. Finns det någonting att tillägga där? Jag tror inte det. Nej. Ni har alltså varsin kamera som ni filmar verkligheten varje vecka. Är inte det tradigt? Ja, det är ett jobb. Det är klart att det inte är kul. Men... vad gör man inte? Ja, vad gör man inte? Jag menar, nej, det är rätt festligt. Okej. Okay. Faktiskt, det ligger någonting i det. Elisabeth, du har filmat din vardag sen sist. Du får börja. Ja. I början på veckan så var det ju väldigt fint väder. Så då gick jag, precis som många andra, ut på stan och skulle köpa en glass och flanera omkring. Och jag upptäckte att vi flanörer, vi lever farligt. Så jag bestämde mig, farligare än någonsin. Så jag bestämde mig för att göra en liten film om det. Och den kommer här. Okej. Okay. Det är Nordman, ja. Nej? Nej, det är min man. Oj, också. Och vad han försöker göra här är alltså komma över vägen. Ja. I Göteborg, där vi bor. Måste man se upp för spårvagnar. De är livsfarliga. Dessutom ska man se upp för alla cyklister som dyker upp från ingenstans. Okay. Sen så har vi lastbilar, stora rullande monster på flera ton. Men de är ingenting emot det här. Rollerblades. De blir fler och fler. Han åkte på mig. De blir fler och fler. Och bara namnet låter ju alltså fullständigt livsfarligt, rollerblades. Jag tycker det låter som någon slags rakblad. Ja, jag tycker... Det är någonting från Gillette som... Jag tycker det låter som någon slags science fiction action historia från Hollywood. Så, ja. Oh, Blade Runner, rollerblades. Part 2. Ja. Precis, exakt. Ja. Ja. Och man går där på trottoaren med sin glass och det är fint väder. Och så kommer de här bara swish, i 60 km i timmen och skrämmer livet ur den. Och då brukar jag hytta med näven och skrika så här åt dem. Ja. Men det får man inte göra. Vadå får man? Nej, för de är fotgängare. Juridiskt sett är de fotgängare. Vem har sagt det här? Jag ringde polisen och kolla. inte för att jag brukar ringa polisen utan för att jag skulle göra den här grejen. Ringa polisen, jag vill poängtera det. Så de är detinerade om det? Jo, det är för att de här grejerna sitter fast på fötterna. De kan inte ta av sig dem. Är det en skateboard så är det ett fordon, för den kan man hoppa av. Men de här sitter fast, de får åka vart de vill. Här måste jag förklara det. Alltså ett fordon, det kan man hoppa av. Men om det sitter fast skruvat på fötterna, då är man fotgängare. Ja, men jag brukar alltid skruva fast min gamla folka när jag ska köra. Då kan jag köra på trottoaren här den efter. Jag ring polisen och fråga det. Det alltså, finns alltså en juridisk skillnad mellan fordon och skodon. Okej. Jag trodde att det jämställdes med sportredskap, alltså som rullskidor. Det är ju samma sak. Ja, det borde det göra. Jo, ja. Det är brottsligt. Det är brottsligt. Ja, det är brottsligt. Skidor. Ja, visst. Allting som skruvas fast är brott. Borde egentligen bli... Ja, precis. Det låter som att man generaliserar och så där, bara för att man skruvar fast någonting. Men jag tycker att då gör man det väldigt enkelt för sig. Oj, nu blev det invecklat här. Okay. Vi lämnar honom. Om man nu har en löstagbar protes, då får man inte gå på trottoaren. Det är ett tveksamt bild. Då är det fordon. Proteser är fordon. Det är gränsfall. Det är faktiskt sant. Elisabeth, vart ville du hamna innan de här gökarna? Jag vet inte riktigt. Jag tycker inte så mycket om det här. Jag ville bara åskådliggöra det. Det är lite intressant, för jag tror att när man startade den här stora rollerblades-vågen, då hade ingen tänkt på att de ska faktiskt användas som färdmedel till jobbet. Precis. Det tycker jag är lite läskigt när man kommer där och vandrar och så kommer det någon bara... Det är en annan grej som jag tycker är rolig med rollerblades, det är att
att man säger rollerblades. Vad är det för fel på det fina ordet rullskridskor? Ja, men skillnaden är väl att rullgriller, det är ju sån här, de har två på varje sida. Ja, det är ju som om du har dubbdäck på fötterna. Ja. Det är ju gigantiska produkter. Jag har en annan fråga då, du som har kollat upp juridiken. Kan man dricka sprit och åka rollblades ändå? Jag vet inte riktigt. Ja, om man kan ta reda på det. Om man är fotgängare. Ja, det går så bra. Jag ringer. Om rollerblades tror jag. Den här veckan så har man inte bara pratat om kungen, fast det kanske har verkat som så när man har läst tidningen åtminstone. Heja Sverige, friskt humör. Synd att bara trean sänder gör. Great Mox, du är en lysande landsförrädare på film. Tjernobyl, strålande väder de senaste 10 åren. En programledare idag ska inte bara vara snygg, hon måste se bra ut också. Tidningarna har blivit annonsblad. Vilken tur att det inte händer något just nu. Nu ska ni få möta en kontroversiell kvinna. Hon är kontroversiell därför att hon är ung, hon är vacker, hon är kvinna och hon är invandrare som tar skarpt avstånd från rasismen, och för det så lever hon ständigt under hot. Mina damer och herrar, Alexandra Pascalido. Låt som de spelar nu, va? Du bara fnissar. Det var en älsklingssångare åtminstone. Vad var det för någonting de spelade? Det får du berätta. Stockholms negrer, säger det någonting? Ja. Då ska vi förklara. Pojkvännen spelade där och sjöng där en gång för länge sedan. Du, när vi bad dig att du skulle komma hit så sa du att då var han tvungen att följa med, för du törs inte sova ensam. Mm, det stämmer. Sover du aldrig ensam? Aldrig. Varför inte då? Är du mörkrädd eller? Nej, inte bara. Jag är mörkrädd också. Det som bekant så har jag fått en del hot sen jag började jobba på TV och även tidigare när jag var helt okänd och inte alls offentlig person. Det började väldigt tidig ålder och vi fick olika rasistiska hot och så vidare. Men det har blivit mycket, mycket värre sen jag började jobba på TV. Mm. Vad står i de där hoten då? Det står allt möjligt. Det är allt ifrån sofistikerade nynazistisk propaganda brev till till ganska hemska hot. Mm. Skrivna av ganska ointelligenta människor. Det varierar starkt. Alltså, du berättade för mig att du är så skraj så när du får stora paket som du inte kan liksom direkt avläsa vad det är för någonting, så öppnar inte du dem? Det är så att jag har fått order om att inte öppna sådana anonyma paket som kommer. Hur var det med paketet nu då som du fick i veckan? Jo, jag fick ett litet paket häromdagen. Och det lät lite konstigt. Och det såg lite konstigt ut och det var anonymt. Så då går jag in till min chef. Jag tänkte, är det brevbomb, då kan han få dö när. Ja, det är det man har skett för då din. Fick han öppna brevet och han höll det långt ifrån och så vidare. Och så öppnar han, och då är det alltså ett paket nudlar som de har skickat. Men det är alltså inte, det är bara någon slags inbjudan, lite check inbjudan. Så det var ju bra, men man kan ju inte alltid räkna med att det är nudlar man får nej, hem. Det vore nog dumt om du alltid. Varför tror du att det upplevs som så provocerande för rasister? Ja, det är väl därför att jag ser ut som jag gör, att jag har den bakgrund jag gör, att jag är väldigt medveten om att det finns rasism och främlingsfientlighet i Sverige, och framförallt därför att jag har gått ut och markerat att jag tar avstånd ifrån rasism, att jag Blir du aldrig så skrämd av allt det här så att du bara känner att nej, jag lägger av. Jag håller inte på med sånt här längre. Det finns vissa dagar då det känns väldigt obehagligt och hemskt. Men jag tror att man får inte ge upp. Nej. Jag tror att det är bra att vi måste våga säga ifrån.
Vi är fler, vi som är antirasister och vi som vill leva i ett harmoniskt samhälle. Mm. Och vi som är för ett tolerant Sverige. Mm. Så därför måste vi våga säga ifrån. Vi får liksom inte kuva oss. Jag tycker inte om fega människor. Du, förlåt att jag fnissar. Du är inte särskilt feg själv. Vi har gjort en liten fördomsanalys av dig. Mm. Vad tror du folk har för fördomar om dig? Inga alls. Nej. Okej. Jag vill att du ska kommentera de här påståendena nu då. Vi har bara lekt med fördomsanalysen ordentligt. Vi tror att du, trots din idag gedigna utbildning, var en tuff, hårdsminkad tjej i grundskolan som tillbringade fler lektionstimmar utanför än i klassrummet. Det stämmer inte alls. För det första var jag en hårt arbetande, bäst i klassen. Jag råpluggade alltså. Jag var elitgymnast i Brommagymnasterna, helt osminkad. Jag måste sminka mig nu för att man ser lite konstigt ut annars i det här ljuset. Man ser död ut i det om man inte smink. Rätt, okej. Nu kommer nästa fördom. Vi tror att du som ung flicka skrämdes av en bouzouki-spelare som inte hade stämt sitt instrument ordentligt. Därför mår du illa... Vem har skrivit här? Därför mår du illa varje gång du hör en bouzouki och måste rusa ut och kräkas. Det stämmer inte heller. Tycker du om bouzouki? Ja, det gör jag. Jag älskar den musiken. Okej. Fråga påstående nummer 3. Vi tror att din almanacka är fullklottrad av engagemang, men hemma har du bara varit nere i tvättstugan en enda gång det sista halvåret. Tyvärr stämmer inte det heller. Jag vore väldigt glad om du gjorde det. Vem går ner i tvättstugan? Jag, bland annat. Nej, vi lämnar det så länge. Du? Vi tror också att du privat är en riktig slarver som vid minst ett tillfälle har tappat både pass, biljetter och pengar. Alltså, jag vet inte om det är meningen att jag ska hävda att jag är perfekt här, men det är nog så. Du har aldrig gjort det heller? Nej, jag gör inte det. Jag tappar inte bort saker. Jag är väldigt noggrann och väldigt håller reda på saker och ting. Okej. Bra va? Mycket bra, mycket bra. Nu går vi sista på dörren. Din pojkvän arbetar ju på civildepartementet. Vi tror att du en sen kväll i hemlighet har smugit in och provat ministerns stol. Ja. Det har jag inget minne av. Nej, det har jag inte heller gjort. Är du karriärsugen? Ja, det är. Det är du? Absolut. Hur långt vill du gå? Väldigt långt. Så långt det går. Hur långt är det då? Ja, det vet jag inte än. Stjärnorna kanske? Centralkommitté tror jag ska liksom sitta där nere och vilja säga något. Ja. Jag undrar, om någon frågade dig om du ville bli programledare för Stjärna söndag, skulle du ta det erbjudandet då? Fråga mig? Ja. Om jag... Nej, jag tror inte de skulle fråga mig ens en gång. Det skulle inte vara någon idé för dem. Va? Skulle det inte vara någon idé för att de skulle veta att du svarar nej? Eller? Ja, det vet jag inte, men just nu är jag inte intresserad i alla fall. Skulle jag säga. Det är väldigt kul, men... Frågan har inte dykt upp ännu. Du, har du varit i Norge någon gång? Aldrig. Har du varit i Finland? Aldrig. Jo, Helsingfors har jag varit. Ja, det är Finland. Mm. Har du varit i Danmark? Ja, det har jag. Vi måste ta dig till Norge någon gång, tror jag. Häromdagen så kom det nämligen uppgifter om att man har hittat guld i Norge. Det är någonting som är lite... Ja, vi är lite skeptiska, vi svenskar, till sådana uppgifter. Men trots det så vill jag bjussa på ett norskt guldfynd som blev världskända när de gjorde musik till OS i Lillehammer 1994. Här är nämligen Bel Canto. Sunshine, no shadows haunt my world.
Användning. Det som händer nu på slutet av 1900-talet är att det verkar som om kapitalismen eller vårt system har kommit till någon slags punkt där man kan använda precis allting. Allting används, allting kan tas i bruk, även de heligaste bilderna i vår moderna historia, till exempel Martin Luther Kings tal används nu som en kuliss till en rockig reklam på bio, och Benetton använder ju ett antal av de allra starkaste nyhetsbilderna till att göra något så banalt som att sälja kläder. Användning.
Det tycks nu som att man kan använda i princip vad som helst för att gagna ens egna intressen. Så alltså Mattias Berg. Vår konung, han har ju sin bemärkelsedag nu på nästa tisdag. Ja, han fyllde faktiskt 50 år. Det hade vi tänkt att uppmärksamma i det här programmet. Fredrik Lindström, han ska ge oss en historisk tillbakablick. Nu på tisdag så fyller Sveriges konung Carl den 16 Gustav 50 år. Och det är någonting som kommer att firas med pompa och ståt runt om i landet. Och inte undra på det. Många av våra mest namnkunniga svenska regenter har nämligen aldrig uppnått denna aktningsvärda ålder så att något firande överhuvudtaget har kunnat bli aktuellt. Så var det till exempel med Erik Lesbe och Halte som avled brott 34 år gammal. Och Gustav den andre Adolf som dog av dimma. Och hans son Karl den 12 som dog av att han fick en kula i huvudet. Och Gustav den tredje, teaterkungen, som de nöp på en maskerad. Många svenska regenter har visserligen fått uppleva sin 50-årsdag, men ändå valt att tona ner den och dämpa den värsta uppståndelsen. Magnus Ladulås valde till exempel att resa bort och fira bara med sina allra närmsta på Dove i Västmanland. En anledning till det kan ha varit den enorma uppståndelsen som var kring hans egen far, Birger Jarls 50-årsdag, vilket sonen fann väldigt påfrestande. Då hade borgarna här i Stockholm hängt upp en stor skylt på Slottet i Kronor där det stod Birger 50 tuta tre gånger. Och riksrådet uppvaktade med en stort plakat som han hade målat som föreställde Birger Jarl när han var liten, som 3 år ungefär, och satt på pottan. Någonting som han fann mycket roande. Han blev mycket gott humör och han bjöd alla Stockholmsborgarna på smörgåstårta och moserande vin. Och det utbröt stora festligheter här i huvudstaden. En anledning till att många svenska regenter undvikit att fira sin 50-årsdag kan i själva verket vara den att de inte visste när den ägde rum. För förr i världen så hör man inte alls så bra reda på som vi gör vilket år man var född. Gustav Vasa visste till exempel inte själv när han var född och följaktligen inte heller hur gammal han var. Vid tiden för klockupproret 1531 så påstod han att han var kanske 13 eller 14 år gammal. Men det har visat sig senare att detta måste ha varit felaktigt. Han var snarare cirka 40 år vid den tiden. När kungen själv ansåg att han hade uppnått den mogna åldern av 50 år, ja, då hölls ett stort högtidligt firande här i Storkyrkan i Stockholm. Men när gästerna senare kunde utröna att kungen kanske snarare bara var 47 år vid tiden, ja, då vände många tillbaka hit till Stockholm och krävde tillbaka sina blomsteruppsatser och sina chokladaskar. Men kungen, girig som han var, hade redan dragit in dessa till kronan. Och Karl den IX, som var en ganska bister herre, han fick på sin 50-årsdag den 4 oktober år 1600 en rad smaklösa och förskräckliga presenter utav den svenska högadeln. Bland annat så fick han en stor karaff utav böhmisk kristall som hade varit nere i Prag och stulit åt honom. Och han fick också skruvformade guldljus med tillhörande tygmarschetter, vilket han tyckte var förskräckliga och vilket gjorde honom alldeles rasande, alldeles utom sig utav ilska. Kanske borde han ha tagit lärdom av sin äldre bror, Johan den tredje. Denne sa uttryckligen ifrån att han inte ville ha några presenter på sin 50-årsdag. Och han hade också satt upp ett stort plakat på Stockholms slott, 3 kronor, där det stod all uppvaktning i samband med bemärkelsedag undanbedes vänligen men bestämt. Stöd istället våra härningar i Ryssland. Och detta tog så att notan och många av hans gäster tog personligen en avstickare österut för att plundra Ingemarland och västra Karelen. Och vår nuvarande Bernadotteska monark är också tämligen anspråkslös i sitt firande. Han låter sig firas av en hopplöst folk, huvudsakligen skara artister i Globen här i Stockholm, Kungliga huvudstaden. Och själv vill jag givetvis sälla mig till den stora skaran av gratulanter. Och det vill jag göra med de bevingade orden som myntades till Magnus Erikssons 50-årsdag en gång på 1300-talet. Om du hör något i luften som surrar så är det bara den heliga Birgitta och Bo Jonsson Grip som hurrar. Att man inte är riktigt berömd eller stor för man blir parodierad av någon.
vi är väldigt många som väntar på det. Men de killarna som ni ska få höra nu, de har blivit parodierade. De har blivit kallade för Bordman, Sydostman och Sydsydvästman. Men de heter ju, som ni säkert vet, Nordman. Det håller tummen för Håkan som är lite hesare idag än vanligt. Släcka elden du tände bara på lek. Vet du inte vad du vill och hur mycket du vågar ge? Men leken var lejonen. Jag ville inte förstå att du var min för stunden. Och i rädsla skulle du gå. Intryck. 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 Vi får mer intryck nu än vad vi någonsin har fått tidigare. Vi upplever mer på en dag nu än vad medeltidsmänniskan
gjorde på ett helt liv. Vi ser mer, vi hör mer och människor talar mera strunt. Nu har människor börjat reagera. Fler och fler låter tystnaden tala för att orka med. Och de som står oss nära blir viktigare och viktigare. Intryck. Vi går mot en tid där människan lyckas välja bort de intryck som gör oss illa för att istället välja de som gör oss gott. Ja, pratas det för mycket strunt, Peter, tycker du? Om det pratas för mycket strunt? Ja. Absolut inte. Det kan pratas mycket, mycket mer. Och det tänkte jag bjuda på. Okej, Peter Zettman, du får spana lite. Okej. Okay. Min tanke och mina ögon har riktats den här veckan kring det faktum att man har lagt ner fabriker. Det gör man ju, det börjar bli vardagsmat nu, men det här som jag har med mig. Det här vet ju alla vad det är för någonting. Det här är farligt. Det här är jättefarligt. Ja, det är det. För det här är den samlade mängden cigaretter som vi i Sverige rökte 1986. 10 miljarder stycken. Okay. Och idag, 10 år senare, så är det bara så här många. Vi röker alltså 5 miljarder cigaretter idag, 1996. Det är alltså, det har minskat ganska markant. Ja. Okay. Och då är min tanke, eller det är vi ju klart medvetna om. Och om vi tittar på min betraktelse här, min lilla film. Som kommer. Den kommer här. Så är det alltså så att vi förstår att folk, de röker inte i samma utsträckning som man gjorde förr. Du har hittat man har fimpat. Du är pedagogisk idag. Jag tyckte jag skulle lägga upp det. Och då får vi se några pedagogiska skyltar också som visar. Men då är min fråga, vad gör man istället? Jo, det har blivit ett utbrett tablettmissbruk. Man vet alltså att halstabletter och såna godsaker har ökat med ungefär 28%. Jaha. Folk hittar alltså sin stimulans i detta. Killen. Ja, det finns andra saker. Bullätandet har gått upp med nästan 57%. Och där ser vi en kille som är väldigt sugen på tuggummi. Ja. Alltså tuggummi tuggas det som aldrig förr i det här landet. Du ser det. Känner igen den här tjejen? Ja, där... Att du ser att det är många som tuggar. Och så träffade jag på stan den här killen som jag hade. Och han röker något helt annat. Han röker böckling. Det är helt uppenbart att behovet av att röka finns kvar. Och då är själva... Det var väldigt lustigt, för det var så roligt att alla de här ställde upp. Jag har aldrig träffat någon eller några av dem som är med i filmen. Det är oerhört kul. Ja. Men då är just det här att behovet finns alltså kvar. Även om vi har slutat röka så finns det ett stort behov av att göra annat istället. Och jag har faktiskt ett tips för hur vi ska komma till rätta med problemet. Det här är ett tips till Svenska Tobaks. Och då är det så att jag tror att vi ska få tillbaka arbetstillfällena. Så att om vi tar de här 5 miljarder cigaretterna och så klyver vi dem på mitten, då har vi helt plötsligt fått 10 miljarder cigaretter igen. Så vad jag tycker man ska göra är att anställ folk igen som klyver de här, och så får vi tillbaka samma gamla siffror och så slipper vi sånt där böcklingtjafs och sånt där. Att du var sån ekonom, det visste inte jag. Men det är ungefär på den nivån som de arbetsmarknadspolitiska åtgärderna befinner sig. Så jag tycker det är ett jättebra förslag. Ja, jag tycker det är en rolig paradox att man sågar och halverar och ändå ökar det. Ja, det är fantastiskt. Det är det. Alltså jag trodde ju att det var superinne att fimpa. Vet du om att det kommer en utställning till Stockholm 2 veckor som handlar bara om askfat? Ja. Jag visste faktiskt detta. Jag trott eller ej, men jag visste detta. Ja. Jag har ekonomiska intressen i askfatsbranschen. Hör du? Ja. Röker du? Nej, men jag har gjort. Jag har. Du tillhör de som har slutat. Ja, jag har slutat röka tobak. Okej, vi lämnar det, tror jag. Hur är det med er? Om jag sitter nu här och
Ja. Nej, jag har gjort vad jag har kunnat i mitt liv för att försöka börja, men jag har alltid misslyckats. Men jag sitter här och räknar nu, och du sa 10 miljarder cigaretter, 5 miljarder mindre. Om man räknar 6 minuter per miljard så skulle det bli 57 870 år som folk tillbringar med att röka böckling istället. Ja, det betyder att vi fiskar ur haven. Men det är nästan lite osannolikt alltså. Ja. Det kan ju ge konsekvenser för världsnaturen. Jag tror att det ger en massa konsekvenser. Till exempel att centralen ska hålla på fram till klockan 11, men vi behöver nog en paus nu. I nästa halvlek så ska vi prata om Sveriges bästa reklamfilm som korades igår. Alexandra Pascalid, hon ska svara på tittarnas frågor. Bosse Holmström, han har träffat den sista republikanen. Och husbandet, de kommer fortsätta bullra. Vi ses sen. Och här och nu fortsätter centralen. Varsågoda, Malmö. Centralen är tillbaka med Alexandra Pascalido ger besked till tittarna. Bo Holmström letar efter monarkins motståndare mitt i födelsedagsyran. Och ni får höra ännu mer av de fantastiska Bel Canto från Norge. Här är hon igen, centralens första dam, Pernilla Månsson. Centralen fortsätter en hel halvlek till. Igår kväll så korade man Sveriges bästa reklamfilm. Av 296 inlämnade reklamfilmer så var det filmen om kängurun och regnkappan som vann. Så välkommen, Birgitta Åkesson Allen! Töntaste frågan man kan börja med, det är hur känns det att vinna ett guldägg? Så jag börjar med den. Hur känns det att vinna ett guldägg? Det känns ju bra, i och med att man jobbar med film så känns det ju väldigt bra. Va? Ganska... Vi trodde det inte, men blev naturligtvis fruktansvärt glada. Ja. Den här låten som husbandet liksom bullrade fram, det är väl det man får säga att ni gör mest. Bullrar fram låtar. Allting kan säljas med mördande reklam. Ja. Kan man göra det? Nej, det kan man inte göra om det är en dålig produkt, det tror jag faktiskt inte. Man kan inte lura oss riktigt så mycket. Du, vi ska titta på den här filmen nu som ditt bolag alltså vann guldägget med igår. Den kommer här. Det sades i en motivering, och det stämmer väl ganska väl, att det är en bra berättad historia där man hela tiden sätter en produkt i centrum. Och det är klart att man är intresserad av den när man ska sälja. Och sen så ger den underhållning, den ger någonting mer. Ja, man undrar sig lite grann. Till exempel, hur regisserar man en känguru? I det här fallet så var det nog, känguru var nog bäst av allihop, som var liksom coolast av alla. Jaha. Berätta, hur gick det till då? Nej, men det var en erfaren känguru som var
som var, har varit skådis sedan länge i någon australiensisk serie som heter Skippy eller Skipper eller någonting. Ja, really. Ja, den. Ja. Så det här var en känguru som han vanligen står framför kameran. Han var lugn, han var fin. Hur regisserar ni honom då? Så ni ligger ner och sen hoppar iväg. Dels så med djur är det mycket mattryck. Att man gömmer mat på olika ställen när man vill att de ska gå, exempelvis ligga ner. Så det kan ha varit, jag menar, så att man har någonting under nosen på honom som man är sugen på, så ligger han still. Men det här var en som sagt en ganska erfaren sak. Eller ett erfaren djur. Ingen sak, ett djur. Var det många omtagningar? Ja, men de flesta satt ganska fort och bra och smärtfritt. Mm. Kommer ni använda den här kängurun fler gånger? Är det en skådis ni kommer betala fler gånger? Det är möjligt, men bra idé har den behövs. Du, alltså, vad är det som gör en reklamfilm till en bra reklamfilm? Det är svårt, det vet jag. Men nu vill jag att du ska svara på det. Nej, men det är en film som dels är en förlängning av den kampanj som finns. Som är helheten. Och sen som naturligtvis säljer det man ska sälja. Och sen som roar och som ger tittaren den där lilla liksom emotionella tillfredsställelsen eller glädjen. Eller vad det nu är. Man bjussar på någonting extra. Men det är inte lite konstigt den här guldäggsskalan. Det har ju diskuterats nu i tv bland annat. Att varför är det inte den reklamfilmen som har fått varan att sälja mest som vinner guldägget? Precis. Därför att man premierar sig själv. Det var mycket med det att göra. Om man tittar på mätningar så där mellan vad folk gillar och vad reklambranschen tycker om, så är det en ganska stor skillnad. Aha. Många gånger. Så det här är egentligen vad reklambranschen gillar? De gillar din erfarenhet? Ja, jag tror att det är en sporre att i den här riktningen så ska vi jobba. Det här är ett bra sätt att berätta på. Det här är en, vad ska man säga, en förebild. Du, guldäggsskalan, är det, kan man säga att det är en, alltså det är någon slags gala för inbördes beundran då? Kan man säga, ja. Ska vi slå till och säga det? Ska vi? Ja. Du, trenden i reklamen, vart åt går den nu? Är det fortfarande roliga filmer? För det tycker jag man har sett ganska många. Nej, jag tyckte mig märka att det var lite mer yta, lite mer... Ännu ytligare? Ja, nej, men alltså att det är viktigt hur det ser ut. Uh-huh. Det var Pripps blå, det var Volvo-filmen som är lite mer visuellt berättande än man är van vid i svenska filmer. Va? Det har utvecklats ganska markant de senaste åren, tycker jag. Okej, om vi skulle titta på en film till som jag har, så får du liksom säga vad du tror om... är det här en film som är typisk för i år, eller kommer den att fortsätta utvecklingen framåt? Okay. Vilken bra fråga. Nej, vi ska se filmen istället. Tala med någon. Jag orkar inte ha det på det här sättet. Ja, ja, hej, det är jag. Ja, nu är det så där igen att man inte ser något. Ja, vad bra, då kommer ni redan imorgon. Ja, den är skitbra. Och den filmen har inte ni gjort. Den fick också ett silverägg just nu. Men den här är väldigt rolig. Skitkul. Ja. Blir det ännu mer? Nej, men det kommer alltid att finnas. Liksom det här funkar. Det är en väldigt bra idé. Det är en otroligt duktig regissör och skådespelare. Naturligtvis. Mm. Allt som fungerar. Men sen går ju trenderna åt olika håll. Men det finns alltid allting av allt. Okej, och vart åt går trenden just nu då? Går den mot mera samhällsspeglande reklam som är allvarligare och inte så kul? Eller vart åt går den? Så vi är medvetna om det när vi ser den nästa gång, menar jag. Att hur man blir manipulerad. Ja. Jag
Jag befarar, och det är tråkigt, men det är ett lite kärvt ekonomiskt läge, så att utrymmet blir kanske lite snävare, så att säga. Mm. Man kanske inte vågar gå så långt som man egentligen borde. Egentligen borde det vara så att när man kämpar för att hålla sig kvar, så ska man satsa och man ska gå så långt man kan. Du, hur mycket tjänar de här skådisarna egentligen som spelar in reklamfilmer? Väldigt mycket. Ja, centralkommittén. Har ni någon fråga där borta? Ja. Jag älskar att titta på reklamfilm. Ja. Bland annat därför att jag tycker att det är den enda konstgenren nu för tiden som fortfarande erkänner att den har ett budskap eller en poäng. Det är alltid kul att titta på det. Däremot, så att köpa någonting av de grejer som reklameras för, det är det sista jag skulle göra. Mm. Om en miljon människor köper en grej, så är det det sista jag skulle köpa. Ja. Då frågar jag så här. Har ni några trick för att också fånga sådana motvallskärringar som mig? Hur fångar man Kristina Claesson? Nej, man kan ju tala om hur dålig man är. Jag är? Eller? Nej, hur dålig är bara att man talar om nackdelar istället för om fördelar. Man erkänner sina brister. Och så kanske man lurar in det för en större trovärdighet. Va? Möjligt. Men du är emot fast kärring säkerligen, så att du skulle göra i alla fall. Birgitta, strunta i henne. Så okay, tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tack. Vi ska nämligen förflytta oss tillbaka till Norge. Eller snarare Bombay. De kommer ju från Tromsö, som är trogen. Tack för det. E-mailet, Bell Canto. Up a straight road, right up to the cliff of the moon. And booty is gone, whoa, yeah, heaven is not that far. And limbs from a body are falling down on the ground, gee. Yeah.
Plattform. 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 Och vi ska försöka klara oss i livet i den här allt mer föränderliga världen som alla talar om. Att man istället för att när man försöker hitta en utbildning ska hitta ett yrke och sen hitta en anställning. Istället försöker skapa en slags plattform för sig själv som är begriplig för andra människor, som gör att de kan förstå vad jag är för människa. Att man själv bestämmer sig för vad man är bra på. Att man försöker ta reda på vad man har varit bra på tidigare och vad som har varit roligt liksom. Plattform. Och att man försöker samla de olika sakerna som man tycker att man är bra på och som man tycker har varit roligt. Och säga, det här är jag, det här är mina styrkor. Det här är min plattform. Mm, kloka ord. Det har ju talats om kungar och kungar och kungen den senaste veckan. Förr fanns det också en livaktig republikansk rörelse som alltså ville avskaffa monarkin. Hur mår den egentligen idag? Vi bad vår korrespondent Bosse Holmström att undersöka det. Nej, Pernilla, det här kommer aldrig att gå. Jag menar, visserligen så motionerar Vänsterpartiet vartenda år här inom att vi ska ha republik i Sverige istället för monarki, men det är liksom tradition, de gör det varje år. Uppdraget var att ta reda på, finns det republikanska stämningar kvar i Sverige? Och just nu, just den här veckan. Jag menar, när kungen var en ung spoling och hela Sverige visste att han inte kunde läsa och skriva så bra utan skrev sig själv som knug, då fanns det republikaner, då var de till och med ute och demonstrera. Kungen, han stod på balkongen där i landshövningens residens. Och vi stod uppe vid statyen, kungastatyen Carl X Gustav. Och mellan oss stod 25 000 royalister. Men vi då hade alltså plakat där vi krävde republik. Jag var väl 16 år eller något sånt där. Och vi tyckte att det hade man väl rätt att göra. Att kräva republik. Och vad vi inte begrep, vad jag som 16-åring inte begrep, det var alltså vilka otroligt starka känslor kungen väckte. Så vi fick ju 25 000 handväskor och paraplyer riktade mot oss efter en par, när de väl upptäckte oss. Polisen fick ju bilda kedja och sådär, men jag var rädd. Men det var ju länge sedan det här. Det var kanske till och med värst innan kungen blev kung och bara var kronprins. Och Herbert Tingstens gälla röst dånade mot monarkin och Vilhelm Moberg raljerade. Och de flesta kom ihåg Haijby och annat som vi alla har glömt idag. Eller hur, Pernilla? Idag kan man väl inte hitta någon republikan. Jag väntar förresten. Här bor en av de främsta på den här gatan. En av de främsta republikanerna. Här kommer han förresten. Tidigare statsråd, generaldirektör, landshövding, avtalsmedlare. Han var sekreterare i Republikanska förbundet. Här har vi en tvättäkta republikan, för det var han. Jag var därför att jag ändrade mening i samband med att vi skrev om den svenska grundlagen. Jaha. Den gamla regeringsformen, det hette ju att konungen äger att alena styra riket. Och även om inte det var verkligheten så hade ju kungamakten ett inflytande i det svenska statsskicket just då. Och så ändrade de det. Så ändrade de det. Och då blev du inte republikan längre? Nej. Ja, så min samman så där säger faktiskt allihopa. Den där unge demonstranten i Malmö till exempel, han har också tänkt om. Nu låter han ju närmast som monarkist. Jag spelar i Wilmer X, va? Och vi spelar en gång Borgholms slottsruin. Och enligt rykten, är vi inte helt klara om detta är sant, men enligt ryktena så diggar kungen någonting oerhört. Den var konservar. De andra bandet tyckte det var kul, men själv så, wow, kungen liksom. Du hör själv, Pernilla, det går inte. Går inte hitta någon republikan idag. Felet är, säger de, att den unge kungen gifte sig en gång med en snygg tjej från Tyskland som charmade hela Sverige. Och republikanerna bara slokade. Sen fick de barn också. Himmel vad gulligt. Republikanerna såg nog helt vissna ut. Sen tappade kungen all politisk makt. Och republikanerna kunde nu knappast andas längre. Det går inte att hitta dem idag. Vet du vad jag gjorde, Pernilla? Jag frågade kronprinsessan själv. Jag gjorde det. Frågan är man får göra sånt om det bryter etiketten. Men republikanerna behöver ju hjälp, det är tydligt. Kunde inte kronprinsessan själv snälla tycka att det låg något i att man inte skulle ärva sitt ämbete? Frågar jag. Och? Ja.
Och vad tycker man om det? Och vad man tycker om det. Det är ju väldigt speciellt egentligen. Men det hänger ju mycket på omgivningen. Och de tycker om det. Det vore ju pikant med en kronprinsessa som är tveksam mot monarkin som institution. Ja, för det är ju inte. Jag tycker det är väldigt bra och att... jag menar, alltså mamma och pappa och många andra statschefer i utlandet och så. De gör ju ett väldigt bra jobb. Innan jag gav upp Pernilla gick jag till arkivet. Det här är ju en del av Sveriges historia. Jag gick till biblioteket. Ja, förlåt kanske. Jag gick till Kungliga biblioteket för att leta efter republikanerna. Massor av lådor med små kartotekkort och sidor fanns de bakom Republiken Kongo, Republiken Kuba och andra republikaner, Republikanska förbundet. Sen gick vi då ner i källaren, upp och ner, fram och tillbaks genom konstiga gångar. De bygger om överallt nämligen. Men vi kom fram till hissen och försvann djupt ner i berget. Ja, det här är snabba hissar. Jaha. Det är alltid snabba hissar. Det är värre än kåkningstummen, tror jag. Hur djupt åker vi? Ja, det är ner på 40 meter nu. Ja. Här ligger Sveriges samlade nutidshistoria. 4 mil böcker om man ställer dem efter varann. Vi gick så där ungefär 3,5 mil bort och innan vi hittade vad vi letade efter. Republikanska förbundets tidskrift. Inget för astmatiker, det här är inte. Damm överallt. Inget för allergiker, nej. Mycket damm. Men här finns de samlade. Alla argumenten för republik, alla debatten, alla motionerna i riksdagen, alla namnen. Vilhelm Moberg stod först, men han är död. Herbert Tingsten, ja han är död han också. Hans Haste, nej han är död. Sten Sjöberg, han var ordförande i republikanska klubben. Hur är det med honom? Han måste ju vara snart 90. Han måste vara den sista republikanen. Och han finns. Han kämpar på. 87 år gammal exakt. Och republikanska förbundet är numera bara en stiftelse som delar ut lite stipendier med några gamla gubbar i styrelsen. Men de har hoppet kvar att Sverige ska bli en republik. Ja, det är klart, annars skulle jag inte streta. Det är klart. Du måste ju nästan vara den sista kvarvarande republikanen. Nej. De andra är döda, ja, eller borta, ja. Eller har slutat. Eller? Ja, de där stora namnen, men det är ju inte detsamma som att vara sista republikan. Det finns väl en del socialdemokrater till exempel och vänsterpartister som verkligen tycker att vi borde ha republik. Uppdraget verkställt, Pernilla. De republikanska stämningarna kartlagda. Vi hittade en republikan. Den sista mohikanen. Han går långsamt men fortfarande kraftfullt övertygad. Fast, Pernilla, tror inte du kungen får behålla jobbet långt över 50-årsdagen? Det tror i varje fall Bo Holmström för centralen. Ja. Bosse, hej. Bosse, du är helt okej. Hej, Bosse. Bosse kommer tillbaka precis om en vecka. Ung, vacker och stridbar. Nu är hon tillbaka här i centralen igen. Alexandra Pascalido. Jag får ringa mamma och fråga. Kan du inte göra det? Jo, jag har aldrig gjort det faktiskt. Men jag har hjälpt mamma nu när jag gjort det. Jag vet hur man gör. Jag har ett recept som du kan få sen. Det är auberginer och det är lök och det är vitlök och det är köttfärs. Och det är bechamel och sen så slänger jag in det i ugnen. Och sen så äter du. Jag hann inte med att skriva. Jag får ta det till dig sen. Är du strängt uppfostrad? Är du uppfostrad så att du som tjej ska lära dig och laga mat ordentligt? Ja, det ställdes ju ganska mycket krav att jag skulle städa hemma och så vidare. Men inte lika mycket på att jag skulle lära mig laga mat. Utan mera städning än laga mat? Ja, mera städning och hålla undan och sådär. Men sen så, jag fick faktiskt väldigt mycket tid till att plugga och göra andra saker också. Vem lagar mat hemma hos dig? Nu för tillfället. Det är inte just nu, för nu men alltså, ja. Ja, det är väl jag och Micke. Framförallt Micke. För att han är bättre eller för att du är lat? För att han är bättre. Okay. Det är inte för att jag är lat. Du, vi bad tittarna ställa en massa frågor till dig. Ska vi se om vi kan få in självaste skålen med... Vi har sållat lite. Vad tror du att det kommer för frågor här i? Jag har inte en aning. Jag är väldigt nyfiken. Du vet inte ens? Nej, inte ens.
Vi tar en bara för att bara för att mjukstarta. Du ser nästan lite nervös. Ja, jag gör det. Nej, så farligt kan det inte vara. Här är nästan ett frieri. Tänker du gifta dig med din pojkvän? Det vet jag inte än. Jag har inte bestämt mig. Vill du skaffa barn? Ja, absolut. Vet han om att du inte är riktigt säker på att du... Om man inte vet så får han reda på det nu. Precis. Synd, Micke, att du skulle komma Nej, på Nej, men det är inte det jag gör. Jag har inte funderat i de barnen. Nej, jag är för ung. Jag är 20, jag menar... Du är inte 20. 25 då. Okej. Det är en tjej som redan har börjat räkna bakåt. Är svenskarna rasister? Nej, absolut inte. Är de mindre rasistiska i Sverige, tror du, än vad man till exempel är i andra länder mot... Sådana jämförelser har jag inte gjort, utan jag tror att antingen är man rasist eller icke-rasist eller antirasist. Och i båda grupperna finns alltså invandrare kan vara rasister, svenskar kan vara antirasister, så det har ingenting med nationalitet att göra, utan det sitter här. Är man knäpp så... Är man knäpp så är man knäpp. Ja. Ska man tvinga invandrare och svenskar att bo i samma områden? Ja, det tycker jag. Ska man tvinga dem alltså? Ja, tyvärr så ser det ut som man måste göra det. Tvinga och tvinga. Man kanske kan få dem att fatta att det inte är speciellt farligt att bo tillsammans. Att vi alla är människor och att vi är, jag menar, individer med olika behov och olika känslor som faktiskt är likadana i princip. Så tvinga eller inte. Jag tror att vi tyvärr måste tvinga folk ibland. Det vore bra. Mm. Du har ju uttalat dig ganska starkt och vill förbjuda... Rasistiska organisationer? Ja. Ja, det tror jag är en nödvändighet. Jag förstår inte varför de ska få tillåtelse överhuvudtaget att verka. Vad skulle du tjäna till då, om man gjorde det? Skulle rasismen försvinna om vi inte hade några rasistiska organisationer? I alla fall skulle vi inte legitimera rasistiska organisationer. Nu verkar som vi accepterar dem, som de får verka fritt. Vi hyr ut lokaler till dem. De får slå ner folk på gatorna i princip. Jag tycker att det är fel. Jag tycker man ska förbjuda dem. Vad säger publiken om det? Ja. Okej. Okay. Jag tycker du är en viktig förebild för många unga tjejer. Det finns så få för oss att se upp till. Vem har du själv som förebild? Jag har väldigt många förebilder. En av dem är min mamma. Mosaka mamma. Ja, precis. Ja. Ja, men jag har väldigt, väldigt många. Det beror på det speciella egenskaper som jag beundrar hos olika kvinnor. Jag kan beundra någon som är en duktig journalist eller... Ja, det är olika. Oriana Fallaci, det är en journalist som jag beundrar, till exempel. Jag kan beundra författare. Olika egenskaper hos olika människor. Politiker för att de håller fina tal, vissa av dem. Människor som kämpar och vågar stå emot auktoriteter. Det beror på. Framfråga till. Nu när du har flyttat ifrån Rinkeby och blivit tv-kändis... Glömmer du inte bort dina rötter då? Absolut, det är ju där jätteofta. Min familj och min farmor, alla bor ju kvar där. Och man kan inte glömma bort 20 år av sitt liv. När du åker till Rinkeby, hur åker du dit då? Tunnelbana. Du tar tunnelbanan, trots att jag vet att du är rädd? Och... Ja, men det... Jag är inte lika rädd att åka just den tunnelbanan. Den brukar ju kallas för Vitlöksexpressen. Ja. Det är väldigt många svartskallar som åker den. Och det känns väldigt tryggt. Och jag känner de flesta som bor i Rinkeby. Så det känns väldigt tryggt att åka ut dit. Det finns ingen som skulle våga hoppa på dig på Nej, den tunnelbanan? Det finns ingen anledning att de gör det överhuvudtaget. De störs inte på mig för att jag är svartskalle. Du säger alltid svartskalle. Det är för att det är ett skämt. Jag känner inte riktigt. Det är inte så stor skillnad på dig och mig. Nej, men du har ju färgat håret. Men... Ja, det har jag. Men att du säger ordet just svartskalle, det är ju ett öknamn egentligen som... Jag tror att det är bra att försöka avdramatisera det, och det är inte speciellt mycket fulare att ha svart hår än att ha liksom ljus eller morotsrött som du har. Nej, morotsrött är väldigt snyggt. Nu kommer nästa fråga här. Jag har läst att du vill bli ambassadör i Aten. Det låter som att du är en riktig karriärist. Ja, om man vill det och är karriärist, då är väl det. Det var en dröm, jag måste säga att jag har slutat drömma om det, för jag är inte speciellt diplomatisk, har jag märkt. Jag måste få säga min mening väldigt ofta, och jag är beredd att kämpa för min mening. Så jag är inte konflikträdd, och jag är inte en sån... Jag är inte så mesig. Nej, det har vi inte trott heller. Du, nu tar vi den sista frågan. Finns det någon gräns för hur mycket invandrare, många invandrare ska nog vara, Sverige kan ta emot? Det blir den sista. Ja, det är inte jag som ska uttala mig om det, utan det är Sveriges regering. Så du lämnar den frågan? Absolut. Och så får du inget svar. Okej, du, tack så hemskt mycket för att du kom. Vi skippar de här andra tittarfrågorna. Sist bara, är du duktig på att dansa? Jag tänker bjuda upp. Nej, men är du duktig på att dansa? Ja, jag har dansat förut. Ja.
Är du duktig på att dansa grekisk? Ja, det. Vad roligt, för det är nämligen så att husbandet, de har gjort en specialgrej till dig nu tillsammans med tillsammans med Mats Wester och med Väsen. Så ska du få höra här. Tack för att du kom. Men ska vi inte dansa då? Ja, du får väl lära mig eller någonting. Att du var en sån hejare på att dansa sånt här som du verkligen var. Nej, det var inte heller mina fötter, det var rollerblades. Sommarfastskruvade. Kristina Claesson, det är din tur, det är bara du kvar nu. Ja. Den vetenskapliga forskningen om hjärnan och om medvetandet, till vilken jag i all anspråkslöshet räknar mig själv, håller på med hisnande experiment. Nu har man lärt sig att mäta med hjälp av elektroder var någonstans i hjärnan olika processer äger rum. Till exempel var enkla beslut fattas. Då har man till exempel gjort så här att man sätter elektroder på olika ställen på kroppen. Och så kan man be försökspersoner till exempel att lyfta handen. Mycket enkel handling. Och då har man kunnat konstatera att medvetandet fattar beslutet om att lyfta handen en halv sekund efter att kroppen redan har börjat att lyfta handen. Okej. Och det där tycker jag är hisnande. För det ställer ju allting upp och ner. Fria viljan var till den vägen och så. Ja. Då tänkte jag, nu ska jag bidra till den här forskningen på mitt lilla vis. Och med mig själv som försökskanin så har jag då gjort ett experiment. Och detta gäller dagens viktigaste beslut. Hur går det till när man stiger upp ur sängen på morgonen? Okej. Här kommer filmen. Okej, det är hemma hos dig. Åh nej, inte nu igen. Det är för tidigt. Jag vill inte, jag vill inte. Håller du för dig? Ja, nej, jag vill somna om. Jag vill inte stiga upp. Åh, en gång till. Varför ska man stiga upp för egentligen? Varför måste man arbeta? Varför måste barnen gå till skolan? Nej, men inte nu. Och så är det hund också som väcker dig. Låt mig få sova. Men hur många har du egentligen? Vänta lite, ska du se. Nu tror jag kan hålla ögonen öppna. Och snart, mycket snart ska ni få se något mycket fascinerande. Vänta nu bara. En liten sekund till. Där satte jag fötterna i golvet. Ja. Hur gick detta till? Ja. Nu står jag plötsligt på benen, trots att jag inte ville. Sängen är tom. Ja. Jag har gjort det en gång till. Jag har stigit upp. Helt ut. Alltså, det här var, vadå, det var du under medvetna nu, eller? Detta beslut fattade inte jag.
Och det konstiga är att jag... Nej. Det konstiga okay. är att jag fattar aldrig detta beslut. Jag vill aldrig stiga upp ur sängen. Likväl, lik förbannat, så plötsligt står jag där på benen och är på väg ut i badrummet. Och detta tycker jag bekräftar ju den här forskningen som jag hörde om, att det är inte i medvetandet som beslutet sker, utan det sker i det undermedvetna. Men dessutom tycker jag att jag har drivit forskningen ett stort steg framåt genom den här lilla filmen. Därför att jag har också bevisat att det undermedvetna är mycket klokare än det medvetna. Mm. Därför det undermedvetna tvingar mig att stiga upp och börja arbeta och ge barnen frukost och skicka dem till skolan. Hade det medvetandet fått lov att råda så hade jag legat där hela dagen. Antagligen. Vad betyder det att du vill egentligen inte att barnen ska gå i skola och äta frukost? Men vad ska de göra det för? Det är mycket skönare att ligga kvar och sova. Det ligger någonting i det, ja. Men det är medvetandet. Det är så bokstavligt talat det undermedvetna som håller Sverige på fötter. Ja, men nu måste man hålla isär begreppen. Det är inte så att jag bara består av medvetandet, utan jag består ju också av mitt undermedvetna. Så att det finns någonting i mig som är klokare än jag själv. Eller klokare än mitt medvetna. Ja, men så känner jag i min egen kropp också. Ja. Ibland reagerar min kropp helt på den undermedvetna. Ja, men nu ska du. Nu håller du på att gå en låg. Min vanartige medkommitant här håller på att gå en logisk fälla. Därför att det är också så att hjärnan hör också till kroppen. Där fick du. Ja. Ja. Men det har jag aldrig sagt emot. Nej, men det tycker jag du ska börja tänka för. Ja, okej. Okay. Alltså, var sitter den fria viljan alltså? Sitter den, du pratar om beslutsfattandet. Är det samma sak som fria viljan? Ja, jag tror att den fria viljan är en kombination. Därför att medvetandet kan ju skicka information och vissa överväganden och val ner till det undermedvetna. Information till kroppen. Medvetandet sorterar ju alla sinnesintryck. Men sen tror jag att det bearbetas på en annan nivå. Och att de klokaste besluten fattas också på en annan nivå. Och vad medvetandet gör är bara en efterkonstruktion. Säger till sig själv att nu gjorde jag väl någonting bra. Men det var inte medvetandet som fattade beslutet. Alltså det handlar lite om intuitionen där. Vi är inne på någon form. Kan man göra en viss koppling att kroppen reagerar? Typ om jag tar en såg och börjar såga mig i benet här så kommer jag reagera. Och sen tänker jag, det var faktiskt bra att jag slutade såga, för annars hade jag tagit. Så slut. Men du vet. Det är ett jättebra bevis för. Han slutar nämligen att såga sig i benet innan han säger att det var bra gjort att sluta. Ja, men det är faktiskt sant. Jag ska testa motsatsen en gång. Var det här kommer ju sluta gilla. Man kan föra det där vidare om man vill till beslutsfattande på större andra plan i samhället till exempel. Det vet vi ju alla att de viktiga besluten de fattas inte i medvetandet, det vill säga den politiska organisationen i riksdagen, utan alla viktiga beslut fattas på fikapauser, i korridorerna, sammanträdesrum liksom bakom lyckta dörrar så här. Och det är en slags parallell tillsammans. Precis, och sen är en efterkonstruktion att man sen tar beslutet på högsta nivån. Ja, det var ett politiskt beslut, det var det inte. Det var redan fattat någon annanstans. Ja, i fikarummet eller bastun. Under medvetna nivåerna, bastun. Bastun är bra, bastun är ett där bra har det bestämts mycket. Ja, så du säger det, Peter Settman. Oh ja. Ja. Är det vad vi kommit fram till idag i centralkommittén? Jag tycker det är inte lite. Nej, det är faktiskt ganska mycket. Och där fick vi se Peter Settman sätta sig i en yogaställning. Jag tror faktiskt att beslutsfattandet just nu sitter i kontrollrummet för det här programtiden. Det är faktiskt slut för ikväll. Om en vecka då har Sköna Maj kommit. Då är det också så att Björn Skifs kommer hit och honom kan man ställa frågor till. Då skickar man dem till Centralen, Sveriges Television, 21201 i Malmö. Lisa Ekdahl, hon kommer också. Kent kommer också. Och Maria McKee. Och var helt hållet säker på att det där husbandet där borta, de kommer att bullra tillsammans med mig också. Vi ses om en vecka, fredag 21.00. Hej då! We'll be right back.
Nej, tidsfördriv. Vad gör man på det? Goldmine, skitbra. Serier, det är bra. Det tar vi. Soda. Din möjlighet att ha roligt även på konungens födelsedag. Jag tyckte det var lite häftigt. Och vet att nu har jag gjort någonting som mina schyssta kompisar inte har gjort. Liksom nu har jag gått över en gräns till och så fick man en sorts kick av det också. Chrissy Hynde, förgrundsgestalt i gruppen Pretenders, har plockat bland bandets favoriter genom åren och arrangerat om sångerna akustiskt. Allt presenteras i kvällens